Alltså är det bara jag eller så är jag typ, ser jag pittögd ut idag? Det var ju ett tag sedan jag sminkade mig, vet ni. Så det kan ju vara så att jag ser pittögd ut. PGA lösögonfransar som jag inte haft på mina ögon på 3 månader. I just wanna be part of your symphony. Hej allihop och välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Det är alltså 3 månader sedan som jag satt framför denna kameran och spelade in en video. Mer än 3 månader sedan, och det känns helt galet, och sen samtidigt så känns det så jävla rätt liksom. Alltså jag älskar YouTube och jag har verkligen inte tröttnat på det under tiden jag har varit i Asien. Jag har ju vloggat som ni vet så mycket jag har kunnat under hela Asienresan. Men det är ju inte samma sak som att spela in en sån här video med min kära bra kamera och att verkligen bara sitta och prata med er. Jag vet inte riktigt vad denna video ska handla om egentligen. Jag kommer nog bara sitta här och... Detta är typ min lilla get back in shape video. Jag måste bara sätta mig och spela in liksom för att få fart på hela mitt liv igen, mitt YouTube-liv. Jag måste verkligen liksom vänja mig vid att sitta så här framför kameran och berätta lite för er om hur jag har haft under resan och vad som kommer hända här näst i mitt liv. Nu kör vi! Jag kan väl börja med att göra en liten recap av min resa. Nu när jag kom hem så alla bara, vad har du gjort? Berätta allting från början till slut. Men det är helt omöjligt. Alltså det har ju hänt så himla mycket. Man har träffat så himla många människor och... Ja, det finns liksom inte ord för vad jag har fått uppleva de senaste 3 månaderna. Men för er som inte har följt vloggarna så har jag varit i Thailand i 1 månad, Vietnam i 1 månad, Kambodja i 3 veckor och Bali i 1 månad. En lång resa helt enkelt, och som sagt det är så jäkla svårt att berätta hur jag har haft det. Alltså jag kan väl inte säga annat än att jag har haft the time of my life. Jag har utmanat mig själv på sätt jag aldrig trodde att jag skulle göra. Jag har upplevt saker jag aldrig trodde att jag skulle våga eller aldrig trodde att jag skulle få möjligheten att göra. Jag har träffat otroligt många härliga, underbara människor som jag aldrig skulle haft chansen att träffa annars. Jag har festat, jag har ätit god mat, jag har rest, jag har... No shit, ja, men det är så svårt som sagt att berätta om allting. Så vet ni vad, om ni är nyfikna på min Asienresa så ber jag er att kika in mina Asienvloggar. Jag gjorde trots allt 8 stycken Asienvloggar från resan. Så, och där, alltså i de vloggarna så finns det mest speciella jag har gjort med. Så kolla på dem, för de berättar egentligen precis allting. För det, som sagt, känns så överflödigt att sitta här och prata om det när jag faktiskt har filmat det allra mest spännande. Och vad kommer att hända här näst i mitt liv? Ja, det är en bra fråga. För tillfället så sitter jag hemma hos min mamma och pappa i Småland, där de bor nu i sitt nya hus. Jag kommer bo här i 1 vecka ungefär och sen kommer jag flytta hem till min stora syster igen, där jag bodde innan jag reste iväg. Sen kommer jag nog hänga en hel del med Lina som jag var på resan med, min bästa vän. Hennes föräldrar har en lägenhet i Helsingborg som vi nog kommer låna en hel del under veckorna och bo i. Och under tiden så kommer jag YouTubea så mycket som möjligt. Jag kommer vikariera så mycket som möjligt. Jag står på vikarielistan i kommunen där jag bor, eller där jag är skriven. Och förhoppningsvis blir jag inringd en himla massa så att jag kan vikariera och tjäna pengar på det. Jag har sökt distanskurser till i sommar och i höst, så då kommer jag ju även få CSN. Och under hela detta så letar jag samtidigt efter lägenhet. Jag vill verkligen flytta till Helsingborg mest av allting. Det är min favoritstad i Sverige. Om jag vill bo någonstans så vill jag bo där. Och det är ju inte det lättaste att hitta. Men jag står i bostadskö, jag kollar Blocket hela tiden. Jag är med i den här lägenheten i Helsingborg på Facebook. Och jag gör mitt allra bästa för att försöka hitta en lägenhet där. Men detta är ju ändå ett forum för mig, så ifall ni vet någon som ska hyra ut sin lägenhet eller själva hyra ut er lägenhet eller någonting överhuvudtaget, så snälla kontakta mig. Min mail finns nere i beskrivningen. Jag hade uppskattat jättemycket. En 1 eller 2 med max 6500 kronor i månaden i hyra hade suttit superfint. Superfint.
det lär ju ske någon gång. Men åh, det är så jobbigt att inte ha något eget. Jag har bara varit hemma i typ 3 dagar, 2 dagar, inte ens 3 dagar. Och jag får lite panik på det här med att inte ha sin egen, sitt eget space. Jag är jättevälkommen och jag känner mig jättevälkommen hemma hos mamma och pappa och hemma hos min stora syster och hela den biten. Men jag är en vuxen människa och jag vill så fort som möjligt hitta ett eget hem igen, för ja, ni vet ju hur bra jag trivdes i min gamla lägenhet, som ni nog har sett i väldigt många vloggar om ni har följt mig länge. Jag trivdes verkligen bra där och jag trivs bra med att bo själv. Så jag vill så, som sagt, så fort som möjligt hitta en ny lägenhet. Så ja, det var en snabb liten recap för er. Jag kan också säga att det kommer komma en hel del nya videos som kommer vara i samarbete med företag. Och jag hoppas att ni förstår det, för att för tillfället är YouTube min enda inkomstkälla som är liksom fast. Så jag kommer göra samarbeten med företag nu, men självklart bara med företag jag stöttar och som jag står bakom och som jag vill promota, helt enkelt. Endast företag som passar in på min kanal, såklart. Så jag hoppas att ni har förstående för det. Självklart jag ska försöka vlogga så mycket som möjligt. Jag vet ju att ni älskar det, och såklart spela in andra videos. Om ni har om ni har några förslag på om ni har några förslag på videos ni vill se från mig, så kommentera på. Alltså jag behöver så mycket inspiration som möjligt. Jag vet att ni vill ha vloggar. Annars så vet jag faktiskt inte vad ni vill ha just nu. Så bara bomba. Som sagt, det är bara att bomba. Det var allting för videon idag. Jag hoppas verkligen att ni är taggade för att jag är tillbaka på YouTube som vanligt. Och glöm inte att följa mig på Instagram och min Snap Story som står här någonstans. Så ja, jag är jätteglad att ni har följt med mig under hela detta äventyret. Och jag hoppas att ni stannar kvar nu även när jag är tillbaka. Det var allting för mig idag. Ni får ha det så jättebra, så syns vi i nästa video. Hejdå!